speranza per voi. Thank you.
Thank you.
Du kan med 14 år in i första period utvisas mannen som spelar nummer 3, John Lichner, 2 minuter för första. Thank you.
är stor fortfarande. Thank you.
för Jens och nummer 3 John Lissner, 2 minuter för Ruffing. ESC-spelare nummer 18 utvisas för Ruffing. Och nummer 18 ESC och nummer 3 Rannadonna utvisas. Thank you.
will be last 2 minutes for starting. Thank you.
Petrus Jukan i Janne som gjort utvisen till Eskilstuna nummer 25. Mot Jukans 5 meter för slashing. Oh!
borde han kunna åka länge på, tycker jag. I huvudtacken. Den tycker jag han borde åka på. Vi får se vad det blir. Det här är bra antenna. Thank you.
Det är för att du är dumma där.
Och precis i en ändring i slutet så är det spännande. Nummer 3 i Vallentuna utvisas för game. För övrigt tackar vi publiken och spelare, ledare, domare för en genomförd match och önskar en fortsatt trevlig spelarlördag och ha det bra!